Jag sitter här med en målskytt från förra matchen. Imorgon är matchen i Gnesta. Ja. Hur fan ska du undvika att göra mål igen? Nej, det är svårt. När man är så här het, då går väl allt in. Ja. Men jag skulle, om jag får beställa en viss fint imorgon, är det okej? Absolut, kör på. Ja. Så jag gärna någon klack. Ja, jag garanterar en propp också. En propp? Ja, det är massivt. Ja, verkligen. Ja, lycka till. Tack så mycket.